Jävla fjantor där. Vad fan sitter du med blommor för? Men jag ska ge dem till min flickvän. Ja. Har du skaffat flickvän? Ja, vadå? Är det inget konstigt? Är hon lika ful som dig, eller? Hon är faktiskt jättesnygg. Ja, vet du. Jag har sett henne. Vill du höra någonting, fjant? Jag har också en ny flickvän. Sen förra veckan. Nej. Ja. Malin. Ja, men hon är så jävla het, alltså. Jag ska ge henne. Du, utmana inte ens mig. Bresa lite på benen, din jävla fjant. Men nej. Manspread. Hon ska faktiskt komma hit. Jaså? Min med? Ja. Hör ni det allihopa? Malin ska komma hit. Och hans nya brutta också. Britta faktiskt. Ja, Britta var det. Det luktar fan svett. Käften, det är fan plastblommor. Det luktar inte ens någonting. Jag ska ge den här till Malin. Nej men, där är hon ju! Hej! Hej Britta. Åh. Här, det var till dig. Du var ju snygg på verkligheten. På verkligheten. Håll dig borta! Från vad? Fan gör du? Vem är du? Fan är det här, Malin? Alltså jag heter inte Malin. Vad gör du? Det är den här... Vad skrattar du åt, din jävla blomfjant? In i hörnet med det! Har du ljugit för mig eller? Nej, jag har inte ljugit. Det är den här du ska få av mig. Ta över den medan jag snurrar. Det är jättekul. Nej, men jag ska ju... Vad i helvete? Ta det lugnt allihopa! Käften! Kom. Ta det lugnt! Filip! Vad fan har du gjort? Kom hit! Vad är det här? Två tjejer. Alltså jag fattar inte, jag trodde vi dejtade. Dejtade två personer? Nej men det är jag som ska ha den. Men han gav ju den till mig. Nej det är min blomma, jag har redan fått den. Du ger inte blommor till min flickvän. Jag trodde att vi var vi som... Men känner inte du igen mig? Vi ska lösa det här, ni kan ta det lugnt. Malin, var det än är så, allting kommer bli bra, okej? Okay? Vi ska ha den här stranddejten senare. Filip, lös det här. Du ska... Du vet att jag inte gillar när sånt här händer. Nej, men vi vet. Blandar våra flickvänner. Minns du när du försökte stjäla min flickvän? Jag misstänker att det här är någonting liknande som Mallorca, har skett i kungariket. 97. Ja, jag vet. Ja. Ja. Din jävla blomfjant. Du. Men varför har du samma tröja? Jag har bara en blomfjant. Har du köpt samma tröja som... Men det är du som har likadan tröja som jag. Nej, jag har köpt den här helt själv. Du har ju... Ja, men jag köpte den helt själv också. Nej, men du fick samma jacka. Vem är vem? Vad har du gjort? Du ser ju själv. Det skulle bli en kul fest, för fan. Jag känner det. Jag känner att det är du som har förstört hela mitt liv innan. För att du alltid förstör... Du har ingen chans mot de här tjejerna. Du kan lika gärna gå hem så tar jag båda. Gå hem med dig. Och tar min pojkvän. Så tydligen är det mitt fel nu. Gå hem, pojk! Jag tycker det är jättetaskigt av dig. Du ska alltid bara förstöra hela tiden. Vadå, förstöra? Nej, du behöver inte komma hit. Åh, hej! Trevligt att träffa dig. Jag ska förstöra för dig. Kul grej! Men exakt! Du skämmer ut dig framför dem. Som sagt, har jag ett hjärta av guld och inte gingerskägg som vissa andra. Det är det jag är roligt. Bra argument! Nej, stopp! Nu räcker det! Kom nu, Malin. Men jag heter inte Malin. Ja, nu heter du det. Får jag chans på dig? Nej, men hallå där! Vi skulle vilja tacka de här två. Vad heter ni? Emma. Amanda. Ja, ni har en YouTube-kanal. Vad heter den? Filén Lindberg. Kolla in den. Du. Kolla in den. Nu. Jag blinkar också. Jag ska blinka.